Hallå! Hej! Och välkomna till Bullet Break! Idag ska vi förköra denna cykelhjälm! Som inte verkar stark. Gammal. Hur gammal modell? Med denna slägga. Okej. Steg 1. Ta på era glasögon. Som jag har på mig som är mina är orangea. Oj. Mina är orangea. Och ja. Träckligt vad jag har gjort. Okej. Nu börjar vi. Ja. Frågan var. Frågan var will it break? Och jag tror det är säkert att säga ja! Det blev inte mycket kvar. Här är större delen av skalet. Jag var faktiskt rädd för att hammaren skulle stötta och träffa mig i ansiktet. Ja, det var det.